Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Mellan hästar 2 Shadow, här kommer 6 Magic Bråten, galopp för 5 Burn Hills Luck. 2 Shadow behåller ledningen, 3 Timothy Journey utvändigt där bakom på innerspår, 6 Magic Bråten, 4 Casanova Mayo. Ur svängen 3 Timothy Journey. Är ny ledare en bit ner i andra, 8 Thought Hanover, 1 Amiral. Med 3 Timothy Journey främst, kilometertiden 16,5. Med i ryggen 2 Shadow, först i andra spår 8 Thought Hanover, som i sin tur följs av 1 Amiral. Där som 3 i andra spår 10 Double Formula. Fjärde ytter 12 Gossip's Lord, invändigt som 3 nu, 6 Magic Bråten. Fjärde inner 4 Casanova Mayo, invändigt som 5 9 Foto. Sjätte inner 5 Burn Hills Luck. Avslutar gör i andra spår, duon 7 Prodigy Shark, 11 Elche. Han har dämpat farten där fram i ledningen. Kilometertiden med 3 Timothy Journey främst, en 20. Här kommer 1 Amiral. Ledande 3 Timothy Journey, nu med 1 Amiral på utsidan, med i ledarryggen 2 Shadow. Då provar 11 Elche från kön. 3 Timothy Journey, 1 Amiral uppvaktar en bit ut i banan, 11 Elche. Vi är ute på långsidan, 3 Timothy Journey, hårt uppvaktad av utvändig 1 Amiral, upp som 3 11 Elche innanför den, 2 Shadow. Vi har ekipagen med ett drygt halvvarv till mål, in i svängen. 3 Timothy Journey på utsidan, 1 Amiral, där bakom 11 Elche som galopperar. Galopp 2 Shadow. Där en duo som är mycket långt före övriga konkurrenter, där övertag för i andra spår varande 1 Amiral. 1 Amiral före 3 Timothy Journey. 1 Amiral drygar ut till 3 Timothy Journey. Kort bit kvar för 1 Amiral, närmar sig aningen, gör 10 Double Formula. Här kommer 10 Double Formula, sista biten in mot målet. Det är hårt i mål! Diskvalificerad nummer 2 Shadow. Samt nummer 11, Elche. Kalevi Murali och Oskar Slinblom körde till segern. Segertiden 16:01.